Hej och välkomna till Folksagopodden avsnitt 28. Och temat för dagen, det är inget mindre än tobak. Alltså sånt som man kan snusa eller röka. Men vänta nu Jack, tänker ni. Man ska ju faktiskt inte snusa eller röka. Nej, det ska man ju faktiskt inte. Men vissa gör ju det ändå. Och sånt som folk gör, sånt finns det sagor om. Så därför har jag grävt fram några sagor om just tobak. Och vi börjar med en röksaga som förklarar just var tobaken kommer ifrån. Här kommer när prärievargen stal tobaken från solen. Det var en gång för länge sedan när prärievargen var ute och lurade. Han var på väg hem till solen. Han hade nämligen fått prova att röka tobak hemma hos solen. Och nu var han väldigt sugen på lite mer. Och just idag visste han att solen inte var hemma. Så han knackade på och när solens fru öppnade så sa han: "Hallå där, är solen hemma eller?" Och hon sa nej. Och det visste han ju att hon skulle. Så han sa istället: Nej, vi skulle träffas och röka lite och snacka lite, men jag kan väl komma in och vänta. Vi är i princip kusiner, jag och solen, så att, det har han ingenting emot. Så solens fru släppte in honom. Och prärievargen slog sig ner framför elden. Och där fick han se solens tobaksväska hänga. Så han sa till solens fru: "Nej men alltså jag tar och rullar med en liten cigarett här. Det tycker solen är helt okej. Det vet jag, vi är kusiner i princip." Och så tog han väskan. Rullade sig en cigarett. Men sen tog han snabbt all tobak som fanns i väskan. Och hällde över i sin egen väska. Sen tände han sin cigarett och sa: "Nej men jag kom på att jag har inte riktigt tid att sitta här och vänta. Så att... du får hälsa honom att vi ses en annan gång. Hej på dig." Och så begav han sig snabbt iväg. Kort därefter kom solen hem och satte sig framför elden för att ta sig sin kvällsrök. Då fick han se att tobaksväskan var helt tom. Så han frågade sin fru: "Var är min tobak?" Och frun sa att hon inte visste, men att kanske hade hans kusin gjort slut på allt. "Vilken kusin? Jag har ingen kusin", sa solen. Och då fick frun förklara vem som hade varit där och vad som hade hänt. Och solen förstod att det var prärievargen som hade lurat henne och snott tobaken. Så rasande gav han sig ut efter honom. Ja, så fast den egentligen skulle vara natt så blev det ljust igen. Och han såg prärievargen springa där med ciggen i käften. Men prärievargen var snabb och sprang in bakom några moln och snart började det regna. Så regnet sköljde bort alla prärievargens spår. Men då kunde solen fortfarande följa glöden från cigaretten. Så han fortsatte efter. Prärievargen fick springa snabbare och snabbare. Och solen kom så nära att den faktiskt brände ett litet hål i prärievargens väska. Så lite tobak ramlade ut. Och eftersom det regnade så började det genast att växa där. Och eftersom solen var där så torkade tobaken nästan direkt när den växte upp. Och det blåste till och den spreds med vinden. Och började växa på nya ställen. Och torkade lika snabbt igen. Så när solen såg det så tänkte han att ja, då kan jag ju ta ny tobak där. Och så slutade han jaga prärievargen. Samlade sin tobak och gick hem igen. Och prärievargen, han bodde på den här tiden med människorna. Och när han kom tillbaka till deras by så satte han genast igång och röka. Och människorna blev förstås nyfikna på vad det var han hade där. De hade aldrig sett någon röka förut. Men prärievargen vägrade dela med sig. Och ju mindre han ville dela med sig, ju mer ville människorna ha det. Så de samlades och bestämde sig för att komma på ett sätt att lura av prärievargen hans tobak. Då kom de på vad prärievargen ville ha mest av allt.
en fru. Så satte de genast igång och bygga en bröllopshydda åt prärievargen. Som förstås blev nyfiken och undrade vad de gjorde. De sa att de hade hittat en fru åt honom. Då blev han förstås väldigt glad. Och snart var bröllopshyddan klar. Prärievargen var ivrig för att gå in och träffa sin fru. Men då sa byborna att de allt ville ha lite av den där tobaken i utbyte mot att de hade hittat en fru och byggt en hydda åt honom. Och prärievargen kunde nu bara tänka på att gifta sig, så han sa, ja, jag tar alltihop, jag är en fru nu. Och så sprang han in i hyddan och byborna tog snabbt tobaken. Men kort därefter hördes prärievargen ropa, hallå, var är frun då? Och byborna sa, jo men hon är där, hon kanske bara gömmer sig, leta du. Och prärievargen letade och letade. Och det tog faktiskt ett tag innan han kom på att han blivit lurad. Men då var det redan för sent. Byborna hade tagit tobaken och vägrade ge tillbaka den. Och det var så människorna fick tobak. Jaha. Ja, då vet vi det. Jag undrar jag vem som vann på den där luringen egentligen. Jag tror vi kanske klarat oss ganska bra utan tobak faktiskt. Men, nu har vi det. Ja, man kan ju inte bara göra cigaretter på tobak, man kan också göra snus. Och snus, det kan man ha en snusdosa. Här kommer sagan, snusdosan. Det var en gång en ung man som var ute och reste. Och en dag på sin resa så hittade han en liten snusdosa. Han plockade upp den och öppnade den. Och ni kan tänka er att han blev förvånad när snusdosan pratade. Ja, och dessutom pratade spanska. Och frågade, ¿Qué quieres? Och nu var det ju tur att det här var en ung man som hade rest lite. Och därför lärt sig lite spanska. Så han förstod att det betydde, vad önskar du dig? Men just då tänkte han inte på vad det betydde. Han tänkte mest på hur läskigt det var med en talande snusdosa. Så han smällde igen den och som tur var kastade han inte iväg den utan la den i fickan. Och så vandrade han vidare. Men när han vandrat en stund så började han fundera på den där snusdosan och vad den frågat. Och han kanske skulle prova att ge den ett bra svar. Så han plockade upp snusdosan, öppnade den och den frågade genast, ¿Qué quieres? Och mannen svarade, ja, jag skulle vilja att min hatt var full av guld. Och genast som han hade sagt det, så kände han att hans hatt blev väldigt mycket tyngre. Och när han tog av den fick han se att den var sprängfylld med guld. Ja, ni kan ju tänka er att mannen var väldigt glad över sin nyfunne magiska spanske vän. Och glatt vandrade han vidare. Och funderade på vad han skulle önska härnäst. Men tyvärr hade han lite dålig fantasi och kom inte riktigt på något. Men bäst han vandrade så kom han fram till ett magnifikt slott. Det var bland det finaste han någonsin sett och han gick länge runt och tittade på det. Så länge att kungen som bodde där till slut kom ut och frågade vad han höll på med. Och mannen svarade att han beundrade det vackra slottet. Och kungen sa, jaha, det skulle du alltid önska att du hade ett likadant va? Och då kom den unge mannen på det. Så han sa, jaha, det önskar jag. Men kanske finare ändå. Och sen gick han raskt iväg en bit bort. Lyfte på sin snusdosa, öppnade den och när den frågade, ¿Qué quieres? Så svarade han, jag önskar mig ett likadant slott som det där borta, fast ännu grannare. Jag vill att det ska vara, ha väggar av guld och tak av diamant och att alla möbler ska vara gjorda av silver. Och knappt hade han uttalat det färdigt förrän det stod ett sånt där vackert slott, precis det han beskrivit bredvid honom. Ja, ni kan ju tänka er hur glad han blev. Han flyttade genast in. Ja, och ni kan ju tänka er att när det väldigt plötsligt dyker upp ett stort slott gjort av guld och diamanter,
Då lägger folk märke till det och det dröjde förstås inte länge förrän hela staden var samlad utanför det stora, vackra slottet. Och så även kungen. Han undrade förstås vem det var som bodde där. Och eftersom han var kung så stegade han genast fram och knackade på porten. Han blev förstås lite förvånad när det var den unge mannen han nyss hade sett smyga runt hans eget slott. Men eftersom han är kung så samlade han sig snabbt och frågade. Jaha, vad är det frågan om det här för slott nu då som du har ställt här? Och den unge mannen han svarade. Ja, du förstår att jag är en väldigt mäktig prins som behövde någonstans att ställa mitt nya guldslott. Det var därför jag smög runt här för att kolla efter bra ställen att ställa det på. Så jag tyckte att det kändes ganska bra här. Du känner förresten inte till någon prinsessa som gärna vill gifta sig för att jag skulle gärna gifta mig själv nämligen. Och det gjorde kungen absolut. Hans egen dotter var nämligen precis i lagom ålder för att gifta sig med en ung man. Speciellt om han hade ett guldslott med diamanttak på. Så kort därefter blev det bröllop. Och hela staden älskade den unge mannen och prinsessan och deras fantastiskt vackra, glänsande, gnistrande slott. Ja, så mycket att de faktiskt glömde bort kungen lite. Och bortglömda kungar, de blir ju snabbt avundsjuka. Och det blev den här kungen också. Och han försökte luska ut hur prinsen hade kunnat bli så där rik. Och en dag berättade hans dotter prinsessan om den magiska snusdosan. Och då bestämde sig kungen genast för att den skulle han ha. Så han beordrade en av sina tjänare att ge sig över och stjäla snusdosan från den unge mannen. Så den natten smög tjänaren in i guldslottet och stal snusdosan, smög tillbaka till kungen och väckte honom. Kungen tog genast snusdosan och öppnade den. Och när den frågade, ¿qué quieres?, så svarade kungen att han ville ha det där vackra guldslottet med diamanttaket. Och han ville dessutom att den där fåniga unge mannen skulle flyttas med hans gamla slott långt, långt bort, hela vägen till andra sidan Röda havet. Ja, och morgonen efter så vaknade den unge mannen i det gamla slottet. Det tyckte han förstås var lite konstigt för han kunde ha svurit på att han gick och la sig i sitt slott. Men ännu konstigare blev det när han klev ut genom porten och märkte att han var någon helt annanstans. Och att hans slott inte fanns någonstans att se. Ja, han fick fundera en stund men till slut kom han på hur det måste ha varit. Hans svärfar måste ha stulit snusdosan. Ja, han hade minsann sett att han hade tittat på den och sett avundsjuk ut. Jaha, nu hade han blivit av med sin magiska snusdosa och sitt slott och sin fru. Nej, det ville han inte tåla. Han satte sig genast på sin häst och red ut för att leta efter den. Och han red långt, långt, långt. Men ingenstans hittade han varken slott eller snusdosa eller fru. Han frågade alla han kunde se men ingen visste något. Till slut var det någon som sa, ja du får väl fråga månen. Den glider ju runt och ser det mesta kan jag tänka mig. Ja, och nu var den unge mannen så desperat så han red och red och red och red så långt att han till slut kom hem till månen där han knackade på. Men månen var inte hemma just då, så det var månens mamma som öppnade. En gammal gumma som genast blev förskräckt över att det var en människa där utanför. Och hon sa, åh nej, du måste ge dig iväg. Min son äter upp dig direkt om han ser dig här. Ja, månen älskar att äta människor, förstår du. Han är ett så hungrigt litet barn. Men den unge mannen ville inte ge sig iväg när han hade kommit ända hit. Och han förklarade vad han letade efter och vad han hade blivit av med. Och månens mor tyckte faktiskt lite synd om honom. Så hon lät honom stanna tills månen kom hem. Och tidigt på morgonen så kom månen. Han klev in och började genast sniffa runt om sig. Vad är det som luktar? Det luktar människokött.
Mamma, ta fram det så jag får äta människan nu. Mamma, snälla, kan jag få äta människan nu? Men då fick mamman säga ifrån och sa att det här är inte en människa du får äta, utan du ska lyssna på. Och så fick den unga mannen kliva fram och berätta för månen om sitt fantastiska slott som han har blivit av med och sin magiska snusdosa och sin fru. Och månen tyckte faktiskt synd om honom. Men han hade inte sett det där slottet. Ja, eller någon snusdosa. Eller någon fru för den delen. Nej, alltså jag har inte det, men du kan ju kolla med solen. Han flyger mycket längre än vad jag gör. Så mannen fick ge sig iväg igen. Han hoppade upp på sin häst och red längre och längre och längre. Långt, långt, långt bort. Tills han faktiskt kom fram till solens hus. Och där knackade han på. Men solen var inte hemma just då. Den istället öppnade en gammal, gammal, gammal gumma. Solens mor. Nej, du måste ge dig iväg. Om min son ser dig då, äter han upp dig direkt. Han älskar människors kött, förstår du. Det har han alltid gjort. Men den unge mannen förklarade att han blivit bestulen på sitt slott och på sin magiska snusdosa och på sin fru. Och han berättade så vackert att solens mor blev alldeles rörd. Och sa att han fick stanna men lova att vara gömd tills hon sa till honom att komma fram. Och sent den kvällen kom solen hem. Dundrade in och sa genast. Det luktar kött, människokött. Var är den, mamma? Jag vill grilla den och äta den. Men solens mor sa att här ska inte ätas någon människa. Sitt ner så ska jag berätta. Och så berättade hon om olyckan som drabbat den stackars unge mannen. Till slut så var solen också alldeles rörd av berättelsen. Och då sa solens mor till den unge mannen att komma fram. Och han frågade om solen hade sett det där slottet eller snusdosan eller frun. Men det hade inte solen. Nu kände den unge mannen att han kanske aldrig mer skulle få se sitt slott eller sin snusdosa eller sin fru. Men då sa solen, du kan ju kolla med vinden. Den kommer in överallt där inte jag är. Och så fick den unge mannen återigen ge sig iväg. Och han red och red och red i jakt på vindens hem. Och till slut kom han fram. Och utanför vindens hem stod en gammal gumma och fyllde tunnor med vatten. Vad nu? Sa hon. En människa här? Nej, du måste ge dig iväg. Min son, han äter upp dig på studs som han får se dig. Han älskar människokött. Men den unge mannen ville inte ge sig iväg. Och nu var han helt slut och helt desperat så han brydde sig inte ens om han blev uppäten. Så han förklarade vad som hade hänt honom. Och vindens mor, ja, hon blev också rörd och ville hjälpa honom. Så hon sa åt honom att gömma sig och att komma fram så fort vinden började dricka. Och sen måste han snabbt förklara vad han ville. För var han inte klar när vinden slutade dricka, ja då skulle han bli uppäten. Så den unge mannen gömde sig. Kort därefter så började det vina runt om i allt. Det var vinden som var på väg söderifrån. Och det började skaka i huset. Och snart landade vinden och sa... Mamma, jag är törstig. Men så sniffade han till och sa. Vad är det som luktar? Det luktar människa. Får jag äta den? Får jag äta den, mamma? Men mamman sa, drick du först. Så började vinden att klunka ur tunnorna. Och snabbt hoppade den unge mannen fram och förklarade allt hemskt han varit med om. Och innan den sista tunnan var tom var han klar. Och vinden hade blivit alldeles rörd av berättelsen och ville hjälpa honom. Och han hade sett slottet. Ja visst, jag har varit där och blåst i flera dagar. Men det rubbas inte ett dugg, riktigt stabilt med guld. Sa vinden. Och ni kan tänka er att den unge mannen blev glad nu när han visste vad det var.
Och ännu gladare blev han när vinden erbjöd sig att blåsa dit honom på ett kick. Ja, han hade ju redan rest så långt så han var väldigt glad att få lite skjuts sista biten. Och snart stod han där, vid slottet. Men han förstod att han inte bara kunde stolpa in där för att kungen skulle genast stoppa honom. Så han klädde ut sig till trädgårdsmästare och knackade på personalingången och frågade om de inte hade användning för en trädgårdsmästare. Och kan ni tänka er turen att just dagen innan hade slottets trädgårdsmästare slutat, så han fick platsen. Och sent den natten smög han upp på kungens sovrum, tog fram snusdosan och öppnade den. Och den sa förstås genast, ¿qué quieres? Och då viskade den unge mannen att han önskade sig tillbaka sitt slott och sin fru och att han önskade kungen till sitt slott på andra sidan Röda havet. Och vips, hade han fått tillbaka slottet och frun. Och den där kungen, ja, honom var det ingen som såg av efter det. Och det kanske var lika bra. En sån snusdosa skulle man ha. Det verkar mycket bättre än en snusdosa med snus i, tycker jag. Men det vore lite svårt om den pratade spanska, för det kan inte jag. Men det är klart att om den är magisk, då kanske jag kan lära mig. Ja, vi har en saga till. Och den heter Tobakspojken och kommer här. Det var en gång en väldigt fattig kvinna som hade en son. De var så fattiga att de varje dag var tvungna att gå runt och tigga. De gick från by till by och det enda de hade var det de kunde tigga till sig. En dag så gick de och knackade på hos själva borgmästaren i byn de var just då. Och det var klokt gjort. För borgmästaren var väldigt rik, men också väldigt snäll. Ja, han var rik för att han var gift med dottern till en rik köpman. Och han hade själv en dotter som var det finaste han hade. Och han ville att hon skulle få allt det bästa. Och när de nu knackade på där och öppnade, så var det som att borgmästaren genast tyckte lite om den här pojken. Och ännu gladare blev han när hans dotter kom till dörren och hon också verkade tycka om honom direkt. Ja, så mycket tyckte hon om honom att pappan ville att han skulle stanna kvar. Och så blev det bestämt att den lilla pojken skulle få bo hos borgmästaren. Ja, ni kan tänka er att hans mamma blev glad över att få sin son i ett så fint hem, även om hon förstås var väldigt ledsen över att skiljas från honom. Och efter den dagen så bodde pojken med borgmästaren och hans fru och deras dotter. De blev verkligen de bästa vännerna. De lekte tillsammans och de gick i skolan tillsammans. Och ja, allt var väl väldigt bra. Men så en dag när de skulle gå till skolan så regnade det. Och borgmästarens fru stod i fönstret och såg på barnen när de skulle gå till skolan. Och mitt framför huset så var en stor pöl. Då tog den lilla pojken och bar dottern över pölen. Det var ju väldigt snällt gjort. Och när han släppte ner henne på andra sidan så pussade de varandra. Ja, när borgmästarens fru såg det så blev hon riktigt upprörd och gick genast in till sin man och sa att vår dotter kysser den där fattiga pojken du har tagit hit. Det tyckte borgmästaren inte var så dumt. Det var ju en bra pojke och han var ju inte fattig längre. Han bodde ju här hos dem och var lika rik som dem. Men det gick borgmästarens fru inte med på. Hon sa att en fattig är alltid en fattig, hur rik han än blir. Ja, en enkrona blir ju inte mer värd bara för att man puttar den blank och fin, sa hon. Och efter den dagen så ville hon inte ha kvar pojken där. Och borgmästaren försökte övertala henne, men hon bara tjatade och tjatade.
Och till slut så tyckte borgmästaren inte att han hade något annat val. Så det blev bestämt att pojken skulle iväg. Och ni kan tänka er hur ledsen flickan var. Ja, och pojken också. Och innan han skulle åka så tog hon en ring hon hade på sig. Och bröt den i två delar och gav honom den ena delen. Sen fick pojken följa med borgmästaren ner till hamnen. Där en rik köpman låg för ankar. Han skulle just segla iväg hem. Dit han kom ifrån. Långt, långt bort. Och borgmästaren ordnade så pojken fick bli skeppspojke där. Och som tack fick borgmästaren lite tobak. Sen gick han ledset hem och sa till sin fru att han hoppades hon var nöjd nu. Att han hade fått lite tobak för pojken. Ja, sen var både han och dottern sorgsna. Men frun, hon var nöjd. Och pojken, han fick segla långt, långt bort till ett främmande land. Och det var faktiskt lite spännande att vara skeppspojke. Även om han förstås saknade borgmästaren och dottern som han var så himla kär i. Och så till slut så kom de fram till hamnen där köpmannen bodde. Och då ville alla gå i land. Men någon var tvungen att vara kvar och vakta båten. Och det var skeppspojkens jobb. Så pojken fick vara kvar själv på båten. Och medan han satt där och vaktade så hörde han någon ropa från en brygga vid ett sund. En bit därifrån, på andra sidan vattnet. Hon ropade och ropade. Hallå, hallå, är det någon som hör? Hjälp mig över! Och till slut så orkade inte pojken lyssna längre utan tog båten och styrde över den över sundet. Det var en mycket gammal gumma som stod där. Och hon blev så glad när någon äntligen kom. Ja, jag har stått här och ropat i 100 år säkert, men ingen har hjälpt mig. Tack snälla du! Och så åkte de tillbaka till hamnen. Och när de kom fram så sa gumman att han skulle få ett tack för att han hade hjälpt henne. Och tacket var att han skulle gå hem till hennes syster som bodde inte långt därifrån. Och förklara att han hade hjälpt henne över. Och då skulle hon bli så glad att hon skulle ge honom vad som helst. Och då skulle han be om den gamla duken som låg ovanpå hennes skåp. Så pojken gav sig iväg till huset som gumman hade pekat ut och knackade på. Och där öppnade en ännu äldre gumma som undrade, vad vill du? Och pojken förklarade varför han kommit dit, att han hade hjälpt hennes syster. Och hon blev verkligen glad. Ja, hon har ju stått i 100 år, vad skönt att hon äntligen kom över. Ja, du kan få vad du vill här som tack. Och då sa pojken att han bara ville ha den där gamla duken som låg ovanpå hennes skåp. Då tittade gumman på honom och sa, jaha, det där har du nog fått hjälp om att fråga. Men, visst kan du få den. Men det är ingen vanlig duk, ska du veta. Och så förklarade den gamla gumman att det var en magisk duk. Som om man dukade fram den så fylldes den med all god mat man någonsin kunde tänka sig. Och det tyckte pojken lät väldigt bra. För som skeppspojke var det hans jobb att laga mat. Och det var tungt att laga mat till ett helt skepp. Men sen sa gumman att, ja, inte ska du tacka bara mig. Kan du gå till vår tredje syster och få tacka henne också? Och så förklarade hon var den tredje systern bodde och sa att av henne så ska du be om att få den lilla kniven som hon har i sitt skåp. Så gav sig pojken dit och knackade på. Och där öppnade en ännu äldre gumma. Vad vill du? Och pojken förklarade att han hade hjälpt hennes syster över sundet. Och då blev hon väldigt glad och sa att han kunde få vad han ville från hennes stuga. Och då sa han att han ville ha hennes gamla kniv som låg i skåpet. Ja, så den har du fått hjälp att fråga om, sa hon. Men gav honom kniven och sa att det inte var någon vanlig kniv. Prova att ta upp den så får du se, sa hon. Och han tog upp den ur sitt skydd. Och den blev genast till ett långt svärd som var svart på ena sidan och vitt på andra sidan. Ja, hugger du med svarta sidan då dör alla direkt. Och hugger du med vita sidan får de liv igen. Ja, det var ett användbart svärd, tänkte pojken. Men sen sa gumman att han skulle inte bara ha tack av henne.
Han kunde också bege sig iväg till deras mor. Hon skulle bli så glad att deras dotter hade fått hjälp. Att han skulle få vad som helst. Och då skulle han be om hennes gamla sångbok. Den hade hon ändå inte använt på länge. Och så förklarade hon var modern bodde. Och pojken gav sig iväg. Och snart var han framme. Där modern bodde. Och han knackade på. Och nu öppnade den äldsta kärringen han någonsin sett. Och sa, här då. Och han förklarade än en gång hur han hade hjälpt dottern över sundet. Och då blev hon riktigt glad och sa, då kan du få vad du vill som belöning. Då sa han att han ville ha hennes gamla sångbok. Då skrattade hon och sa, den där har du inte kommit på själv att be om. Men så sa hon att han kunde få sångboken. För att hon själv inte ens kunde sjunga längre. Och så hämtade hon den. Och förklarade att sjöng man från den här sångboken så blev alla som lyssnade på den genast friska. Oavsett vad de hade för sjukdom. Och det lät ju väldigt bra, tyckte pojken. Men nu hade han bråttom tillbaka. Snart skulle de andra komma tillbaka och då var middagen tvungen att vara klar. Men så kom han på den magiska duken. Så fort han kommit fram så slängde han bara upp den på bordet och genast var den full av allt gott man kunde tänka sig. Ja, när besättningen kom tillbaka så blev det en riktig fest. Aldrig hade de haft en skeppspojke som kunde laga så här bra mat, sa de. Och sen var det dags att ge sig ut till sjöss igen. Men den här resan så råkade de på en storm som blåste dem helt på fel väg. Och de var tvungna att gå i hamn någonstans som de inte visste var de var. Och när de kom fram dit så kom självaste kungen för att hälsa dem. Men inte för att vara trevlig utan för att han behövde hjälp. Hans dotter var nämligen svårt sjuk och ingen kunde hjälpa henne. Han hoppades att det här skeppet kanske hade någonting som de inte hade provat än. Men ingen i besättningen hade några råd. Och inte köpmannen heller. Och kungen blev allt mer desperat. Men finns det ingen mer på den här båten då? Någon som vet något? Ja, sa de. Det finns ju en skeppspojke. Han lagar väldigt god mat. Men det blir man väl inte frisk av. Men kungen, han ville ändå träffa skeppspojken. Kanske skulle en god måltid i alla fall kunna göra hans dotter glad. Men pojken kunde ju mer än bara laga mat. Så han tog med sig sångboken och följde med kungen upp till slottet där prinsessan låg sjuk. Och så sjöng han. Och genast blev prinsessan friskare och friskare. Och när sången var slut var hon helt frisk. Kungen blev överlycklig och sa att pojken genast skulle få halva kungariket och gifta sig med prinsessan. Pojken tackade så mycket och sa att han gärna tog halva kungariket men att han tyvärr inte kunde gifta sig med prinsessan. För han var trolovad med någon annan. Och i fickan tog han tag i den halva ringen han hade efter borgmästardottern. Och då blev det så. Och från den dagen så hade pojken ett halvt kungarike och var mycket omtyckt av kungen. Men efter en tid så blev det krig. Och kungen var tvungen att ge sig ut i krig mot ett annat kungarike. Och då skulle pojken förstås med. Och tog han sin kniv och gav sig ut. Och ni kan bara tänka er hur många han dödade med det magiska svärdets svarta sida. Men sen när kriget var vunnet, då tog han den vita sidan och gav dem alla liv igen. Och då blev de så glada så att de gick över på den kungens sida. Och då blev kungen väldigt glad för hans kungarike blev mycket större. Men då var det plötsligt lite dåligt med mat. Men pojken, han kunde lösa det också. Tog fram sin duk och bredde ut den så det fanns mat åt hela kungariket. Ja, nu när allt var så ordnat för honom och för kungariket så återstod det bara en sak. Att få träffa borgmästardottern igen. Så han bad kungen om att få ta ett skepp och resa iväg. Och det fick han såklart. Kungen kunde inte neka honom någonting när han hade hjälpt så mycket. Så pojken tog det vackraste skeppet och reste iväg till byn där han en gång hade bott hos borgmästaren med frun och dottern.
Och när det där vackra skeppet kom in i hamn så började hela byn undra vad det var för förnämlig person som hade kommit. Och det blev förstås borgmästarens uppdrag att hälsa dem. Den unge mannen, han klev i land och skakade hand med borgmästaren som visst inte kände igen honom. För det hade gått några år nu. Och borgmästaren sa att det var en ära att ha en sån fin person på besök här. Och att han självklart var välkommen hem på middag hos borgmästaren med fru och barn ikväll. Och det ville pojken såklart gärna. Så den kvällen kom han dit. Och borgmästarens fru, hon blev alldeles till sig över att ha en så fin och rik gäst. Och pojken, han blev så glad att återse sin älskade borgmästardotter. Och ännu gladare att hon inte hade gift sig heller. Och visst verkade hon känna igen honom. Hon tittade liksom sökande på honom. Och då tog han upp sin halva av ringen och visade henne. Och hon tog genast upp sin halva och de satte ihop den. Och så föll de i varandras armar. Och borgmästaren och hans fru förstod förstås ingenting. Men så sa dottern, ser ni inte vem det är? Det är pojken som du tvingade pappa att sälja för lite tobak. Och när borgmästaren, frun och borgmästaren hörde det, ja då svimmade de båda. Och när de vaknade så sa pojken till borgmästarfrun att även en enkrona kan vara värd väldigt mycket om man spenderar den rätt. Hon blev fett ägd, vill jag säga. Ja, det var faktiskt sista sagan för det här avsnittet. Och hörni, börja inte röka eller snusa nu. Och om ni redan gör det så kanske det är dags att sluta. Det är både dyrt och lite äckligt. Nu vill jag bara säga tack till Anna, Elin, Viktor och MC Snack. Och påminna om att följa mig på Instagram eller Facebook. Där heter Folksagapodden. Och till nästa gång, lev lyckliga i alla era dagar.